ReadSpeaker Text Aid, teknik för lässtöd. ReadSpeaker Text Aid är en helt webbaserad personlig läsassistent för läsare och studerande. Med ReadSpeaker Text Aid kan man lyssna på vilken text som helst på vilken enhet som helst. ReadSpeaker Text Aid-fönstret har ett verktygsfält till vänster med alla funktioner som kan expanderas till full bredd. Användare kan kopiera och klistra in text för uppläsning i Text Aid-fönstret. Efter att texten klistrats in klickar man på play-knappen för att börja lyssna. Dyslexi eller specifika läs- och skrivsvårigheter är en varaktig funktionsnedsättning som innebär svårigheter med att läsa och skriva. Med synkroniserad markering kan användaren följa med vid uppläsningen. Användaren kan också få texten översatt till ett antal olika språk. Och lyssna på den översatta texten på det valda språket. Dyslexi, ou de la lecture et de l'écriture spécifique est une permanente handicap qui implique des difficultés avec atlasa et écriture. Röst- och textinställningar gör att användaren kan välja efter sina egna preferenser. Rösthastigheten kan justeras. Textfärg, bakgrundsfärg, textstorlek, typsnitt och radavstånd kan också anpassas. Färgmarkeringen kan göras på menings- eller ordnivå. Dessutom kan textfärgen ändras. ReadSpeaker Text Aid har också skrivstöd så att användarna kan lyssna på vad de har skrivit på teckennivå, ordnivå och eller meningsnivå. Dyslexi. Kan. Eller. Ha. Uppkommit. Vid. Skada. Eller. Sjukdom. Användaren kan formatera texten i Text Aid-fönstret. Texten kan sedan sparas i användarens personliga bibliotek för framtida bruk. ReadSpeaker Text Aid har också flera andra tillgänglighetsverktyg. Med maskeringsverktyget blir det lättare för användaren att fokusera på ett fåtal textrader. På samma sätt underlättar läslinjalen för användaren att följa med i texten rad för rad. Den talande kalkylatorn kan också vara till hjälp. Med Mina dokument kan användaren ladda upp sina egna dokument till ett personligt bibliotek. Dessa dokument kan avlyssnas med ReadSpeaker Doc Reader, som är helt integrerad i Text Aid. In the last 5 years, education has been changing in so many ways so quickly that it can be difficult to tell what all this upheaval will lead to. Om användaren vill ha mer information om ett visst ord eller en fras, går det att slå upp ordet på webben eller på Wikipedia. ReadSpeaker Text Aid kan också användas för att omvandla en bild till text. Ladda upp en bild och få den automatiskt konverterad till en redigerbar text eller ett skrivskyddat PDF-dokument. Med ReadSpeaker Webreader kan användarna lyssna på webbplatser med hjälp av webbfunktionen. Följ bara instruktionerna för att lägga till verktyget i webbläsaren. När verktyget är tillagt navigerar man till en webbplats för att lyssna på innehållet. Klicka på Text Aid Webreader-knappen så visas knappen ReadSpeaker-listen. Trend, svettas i grupp på semestern. Träningsresor är ett koncept som fullkomligt exploderat på senare år. Det går att lyssna på de flesta webbsidor med ReadSpeaker Text Aid.
Det är kort sagt enkelt att använda ReadSpeaker TextAid med alla sina verktyg som gör det lättare att läsa, skriva och förstå. Registrera dig för en gratis testversion av ReadSpeaker TextAid idag.